Åh, oh, jävlar, det här var det bästa. Okej, okay, ska du berätta vad vi ska göra idag, älskling? Det här blir en ganska kort video, men... En rolig sådan. En rolig sådan. Jag är lite nervös. Jag med. Speciellt som du sa, du tror att jag kan bli arg. Så här är det. Jag älskar ju Therese Lindgren mest av allt i hela jävla världen. Och hon gjorde en video där hon och hennes fästman Anders berättade om hemligheter de har för varandra. Japp. Och det kände jag, det här måste vi göra. För att, ett, jag tror typ inte vi har hemligheter för varandra. Två, jag insåg att vi hade det. Så. De hemligheterna som de sa, det var ju fullt rimliga hemligheter att berätta. Tro mig, jag vill inte. Man ska inte gå in och bara avslöja de allra djupaste hemligheterna. Men vad är det för några? Du har väl inga allra djupaste hemligheter? Men alltså... Nej, men det är ju sånt som du skulle kunna bli. Vi får se om det här räknas som det. Jag vet inte. Jag ångrar typ att vi har gjort den här videon redan. Men nu, det här blir säkert roligt för er att titta på. Okej, okay, ska jag säga första då? Okej. Okay. Okay, den här är så jävla bra hemlis. Du vet ju att jag spelar lite spel och sånt där. Alltså gaming. Och då undrar jag så här. Alltså om du räknar bort alla spel jag har köpt och all... Alltså allt som kostar tid. Hur mycket pengar tror du jag har lagt på så här in-game saker? Typ alltså som skins. Och då är det alltså, men det är faktiskt så här. Det här har jag ingen aning om. Det är sedan 2015 och jag har räknat ihop WoW, Overwatch, Dota och CS och allt typ kosmet, ja, som inte är själva spelets kostnad eller tiden. Ja. Hur mycket tror du att det är jag har lagt på det? Saken är att jag har aldrig ens tänkt på att du köper sånt här i hela mitt liv. Och två... Men det har jag. Tydligen. Och två, igår var första gången som... För du hade fått ett sånt av en kompis. Skin, ja. Så igår första gången jag fick... Av Jens till 30-årspresent! Tack Jens! Underlord! Ja. Och då fick jag se att det fanns ju massa olika. Får jag berätta? Jag fick ett ryck innan förra veckan. Och jag kan berätta det här innan. Men jag fick ett ryck. Och då köpte jag, såhär, man kan köpa battle levels. Uh-huh. Och då när man går upp i level får man nya kosmetiska grejer. Det släpper de ett speciellt såhär, compendium för att det är en ny stor tävling som ska ske. Uh-huh. Då köpte jag ett skin till en gubbe. Man fick massa andra grejer för 1200 spänn. Men lyssna! Jag fick ångest. Så jag skrev till dem och skrev så här: du, jag vill refunda det här. Och då, alltså, då är det sinnessjukt. Ja, men det är vad du tror att jag har gjort. Jag menar alltså det här... Okej, 10 000. Men det är bara massor med grejer. Okej, 10. Mer eller mindre. Men jag har räknat upp det ungefär, landat på ungefär 20 000. Sen 2015. Det är ändå 5 år. 20 000 kronor! Du tycker att jag är konstig som vill köpa mig en fin väska för 20 000. Men det har ju gått på 5 år. Tack. Nu vet jag det. Det var inte så farligt. Nej. Men du gör ju vad du vill med dina pengar. Jo, men det är det att du hade ingen aning. Nej, jag hade verkligen ingen aning om det här. Jag såg själv bara 20 000. Jag bara. Och alltså det är så här, det är utan att betala för själva spelen. Exakt. Eller speltiden. Alltså med allt det vet jag inte hur mycket det är. Herregud. Ja. Den här är också, det här är en mild. Jag börjar mild och sen så accelererar jag upp. Okej, okay, då. Jag ljuger ibland när jag säger att jag har ont i fötter eller i mina händer för att jag vill att du ska massera mig. Det här är lite faktiskt fult för att du har ju reumatism och du leker verkligen med elden. Men jag tycker det är så skönt att få en liten massage. Jo, men det är väldigt svårt för mig att veta när du verkligen har ont. Ja, jag fattar. Nej, men jag förstår. Ja, men det, tyvärr älskling. Okej, men ska jag berätta det här då? Och det här kanske du redan vet. Du vet, ibland när vi kommer överens om att jag ska spela ett spel eller två spel, då går jag och sen så ofta så spelar jag fler, men då säger jag bara att de spelen tog längre tid än vad de var. Ibland så tar ett spel 30 minuter och ibland tar ett spel typ kanske tar en timme. Ja. Och ibland då kanske jag sitter typ 2 timmar och så jag spelar typ 3 fyra spel. Och tala om då mina fötter som jag ibland säger att jag har ont i. Du vet den här fotmassagemaskinen som jag fick i julklapp. Ja. Först så blev jag lite arg att jag fick den för jag tyckte det här var den dummaste julklappen någonsin.
För att jag blev liksom lite besviken, för jag kände att min surkan gör massera mina jäkla fötter. Sen efter ett tag när jag fick testa den, då tyckte jag faktiskt om den. Men mitt första initiativ var besvikelse. Men nu tycker jag om den. Grejen är att någonstans kände jag på mig att det var ett riskfyllt köp. Ja. Men det var också en... Var det på din födelsedag förra året? Nej, det var på jul. Ja. Men vi skulle inte satsa så mycket då. Nej, men jag typ gav till dig någonting bra. Okej, vet du? Vad var det ens? Vi minns inte ens. Vad fan? Jo, men någonting var det ju. Det var ju du som borde minnas. Ja, men kanske för att det inte var en bra julklapp. Jo, det var säkert något fint. Okej, ja, men jag fattar. Men det var inte kul att höra, men jag förstår. Men jag såg på Therese och Anders video också. Och då sa ju Anders att han tycker det är så fruktansvärt jobbigt att köpa presenter till henne. Och jag känner ju exakt som han. Men jag känner ju exakt som han också ibland. Ja, men, fast jag är också rätt då, så bra men på men då hade Therese sagt så, ja, men vi kan skita i julklappar. Det tror jag aldrig du har sagt. Men jag ligger fortfarande back sen jag köpte den här klänningen till dig första julen. Vi återkommer till den. Ja. Gillar du inte den? Nej, jag älskar den, men jag har funderat på att sälja den. Det här är min hemlighet. Alltså det är inte sant! Den kostade 10 000! Inte för att jag inte tycker om den, utan för att jag känner att just nu så hänger den bara. Jag älskar ju den verkligen, jag har men ju använt inte den. Ihop. Du kan inte älska den och låta den hänga. Ja, men för att jag har använt den. Jag har två gånger! På nyår och i Dominikanska republiken, men det är ju också en... Liksom men för jag tänkte föreslå typ nu att du skulle ha den på något event eller någonting. Jo, men jag väntar på min Elle-galan inbjudan och då ska jag få den. Men jag känner att jag aldrig kommer få den inbjudan och så därför skiter jag i det nu. Men om du säljer den, alltså jag tycker att om du inte ska använda den så får du vara ärlig med det och sälja den. Precis, alltså ja, alltså det är bättre. Det här är en annan hemlis. Det här är typ parterapi. Ibland, och det här vet du, ibland så klipper jag bort dig lite extra mycket från våra reaktionsvideor för att jag tycker att jag har bättre idéer än dig. Jag tycker ibland... Inte undra på varför alla hatar mig på vår YouTube-kanal! Nej, det är inte det! Jag klipper bort... Det är inte, alltså ibland är det att du säger... Nej, jag tycker bara ibland att... Alltså, så här, nej, men det här var inget... Alltså, jag är partisk med mig själv. Men det blir så när man redigerar. Det hade ju du också gjort. Ja, det hade jag. Det finns mycket som du säger som jag önskar, som jag säger till dig att jag önskar att du kunde klippa bort. Men grejen är att jag klipper bort ofta saker jag gör för att jag tycker det blir för långdraget. Ja. Inte för att det är dåligt. Men alltså, det är ju inte alltid, du får inte tro det, att det alltid är. Så jag bara, det är bara någon gång jag har tänkt så här, ja, men nu måste jag klippa bort lite. Ja, men jag går till annans del. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into... Tar lite illa upp. Men Anna, du är jättebra i variationsvideo, jag lovar dig. Men jag måste ändå vara ärlig och säga... Men jag förstår också varför människor hatar men mig. Nej! Du klipper bort allt det vettiga då! Nej! För du tycker tvärtom, det är tråkigt, så ska du vara den Anna, vettiga. Anna, jag klipper bort det elaka. Jag känner såhär, nu blir jag arg. Jag visste det, att det här skulle bli ett jävla liv. Jag tror, och det här går tillbaka till presenter. Och jag har haft jättemycket ångest över det här. Kommer du ihåg det här jättefina armbandet som jag fick av dig i vår första års present? Det är så... Jag tror att jag tappat bort det. Det här är värre än att jag klipper bort men dig. Men jag tror... Ja, det här... Nej, men för det här gör mest ont i mig också. Mig också. Och jag har letat så många gånger. Och så fatt, det där var typ en grej som typ... Det där men var vårat mitt smycke hopp, typ. Jag vet. Men för mig finns det hopp i att nu när vi flyttar att det kommer fram. För jag har aldrig tagit av mig det. Vad bra att det finns hopp hos dig. För mig är det helt Nej, men för jag har aldrig tagit av mig det förutom hemma. Då får inte du vara sur. Nu hamnar vi igenom en ny lag. No sur, inte vara sur-lagen. Ja. Den betyder att man inte får vara sur i såna här videos. Ja. Hur mycket man än tyckte man var fel. Ja. Älskling, en gång så fes jag när vi hade sex och du märkte det inte. Alltså, den luktade faktiskt inte gott. Men du märkte det inte. Nej, alltså typ hur... Jag kom inte. Det här typ flera år sedan? Ja, det var länge sedan. Alltså det var inte nyligt, det var länge sedan. Liksom. Men jag kanske märkte det, men jag kanske tänkte att så här, jag ska alltså, inte jag göra honom obekväm. Jag tror fan inte du märkte det, för att alltså, hade du märkt det hade du nog bara... Men jag tror att i och för sig, alltså, det är klart, det gör ju alltså... Jag rockar ju i din world ganska mycket, så du kanske inte märkte det. Åh, herregud. Alltså, så att jag ville bara säga det till dig. Det har bara hänt en gång. Ja, jag har en kvar.
Den är faktiskt jävligt hemsk. Eller alltså, jag vet inte om du kanske blir ledsen, men jag måste säga det, för den är lite rolig. Ja, men det här är så här, ingen hemlighet på det sättet, men det är något jag tänker på som jag inte tror du är medveten om att jag tänker på väldigt ofta. Och det är att jag tror varför jag går så all in just nu för dina födelsedagar är för att jag har väldigt mycket ångest för din första födelsedag som jag för det första glömde på morgonen att du fyllde år. Just det, ja. Och två, jag hade ju inga pengar. Men så att det, min mamma min mamma betalade typ det mesta av det. Men jag gjorde hela min dag och jag tyckte att det var allt. Och det har jag men Anna, idag. Du vet, så därför Anna, är jag väldigt noga med att aldrig glömma och typ överkompensera det idag. Men älskling, alltså jag vill bara säga att den födelsedagsfesten du gjorde för mig i helgen, den övertrasserar ju. Jag kommer aldrig kunna ge dig något sånt som du gjorde för mig. Alltså jag tror faktiskt inte det. Jag tror inte heller. Jag ser tillbaka på det som en fin tid. För att det var på den tiden då vi faktiskt inte brydde oss om materiella saker. Var det dina? Ja. Okej, nu måste jag erkänna dock en grej. Och jag vill egentligen också säga det så att inte du tror att jag är typ dum i huvudet. Men du vet, i helgen på min födelsedag. Nej. Ja. Jag visste att jag skulle få Star Wars-tårtan. För att du har laddat upp bilden i Lightroom. Nej, och du och vet jag måste bara säga det. För att jag såg den och jag bara, det första jag tänkte då att det här kommer hon lägga på en tårta. Så att det visste jag. Nej. Men vet du varför jag blev överraskad? Ni ska få se, Anna gjorde ett film. Jag fattade det, Anna. Uh-huh. Men grejen att den här, det var inte den bilden som låg i Lightroom. Det var ju nu mörk, en sitt. Men gud vad bra, okej, det var den du såg. Ja, det var den jag såg. Ja, men då ska jag förklara varför. Den du såg, jag googlade så här, klippa in dig själv i Star Wars-bild. Och då försökte jag klippa in dig själv, men då var det så här lite ljus runt omkring. Så jag tänkte, jag gör det mörkt omkring så det ser ut att du är i luvan. Så därför den fanns på Lightroom, för jag försökte så här redigera. Så bara, det här ser ju bedrövligt. Ja, det där måste du göra i Photoshop nästan. Det är svårt att like. Jo, men jag fattar. Så var det med det, men jag vart ändå jätteöverraskad. Och jag visste ju ändå inte säkert. Nej. Men jag antog att det skulle vara på en tårta. Men som sagt, jag blev överraskad. För bilden såg annorlunda ut. Och jag tyckte det här var mycket bättre. Ja, men det var alla mina hemligheter. Ja, mina med. Inte så farligt. Nej, det tog inte så emot. Farligt. Det tog emot. Den som tog emot mest var nog... Jag tror att du klipper bort mig. Det tog emot mest. Ja, men såklart. Det borde jag inte ens ha sagt. Men det är inte okay. Så illa som du tror. Men det är skoj. Det är okej. Okay. Jag tar inte åt mig så. Jo, herregud. För att det är ändå du är... Jag känner att jag hade det värre. Det jobbigaste för mig var... Det var inte egentligen klänningen eller fotmaskinen. Inte fotmaskinen, för den tycker jag om nu. Okej, då är det nog kanske... Ja, men kanske armband. Nej, det är okej, för att ta mig bort den. Nej, klänningen. Ja, jag fattar. För att den kostar så jävla mycket pengar. Jag kände bara att jag hade kunnat lagt det på skins. Ja, det där har jag glömt bort. Nu är du på. Nej, nej, nej. Jag kom på vad som har gjort mest ont. Man. Att du säger att du kör 2G för det är 4. Nej, det är där. Ja, det är inte... Jävel. Ja, men nu känner jag att det här var också lite var så här inför bröllop. Alltså, nu ska vi ta reda på varandras mörkaste hemligheter. Men det var lite svårt, för vi sa det var väldigt, vi har ju inte så mycket hemligheter alltså, för varandra, kände jag. Verkligen inte. Alltså, det var ganska svårt ändå att hitta. Jag tyckte det var svinsvårt. Ja. Okej, hörni, tack för att ni har tittat. Hoppas att den här videon var rolig. Likea, prenumerera, subscribe om ni tycker, eller och dela. Aj! Oj! Vi ses i nästa video. Puss och kram. Hej då. Hej då.